Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Mycket större fokus på försäsongen, vad har det varit? Ja, det är ju att jobba upp ett grundspel, anfall och försvarsspel som ska vara någonstans grunden och tryggheten i det vi ska göra under den här säsongen. Om vi tänker på säsongen 2012, vad talar för att ni ska göra en bättre säsong den här? Att vi har mer erfarenhet tillsammans. Vi har lagt säsongen 2012 bakom oss och sett de erfarenheter som är berikande och inte belastande. Och, någonstans handlar det om att tro på det vi gör och jobba hårt varje dag. Om vi tänker på upplägg och så vidare, är det något ni har förändrat i den här säsongen? I grund och botten har vi en filosofi och ett sätt att träna och leda på och spela på. Så att det handlar om att skruva på saker och ting hela tiden. Och jag tror att framförallt att fortsätta tro på oss själva. Och sen så fortsätta smitta varandra med positiv energi. Nu är det ju Svenska Cupen på söndag mot Kalmar. Vad är det för tankar inför den uppgiften? Att det är säsongens viktigaste match so far. Det är en match som är helt avgörande om vi tar oss vidare till kvartsfinal. Så att, det är klart att stor respekt för ett bra Kalmar. Och, vi känner att vi behöver vässa oss lite grann sett till föregående match mot Nyköping. Om vi tänker på Blåvitts styrka 2013, vad är det för begrepp du skulle vilja nämna då? Jag hoppas att vi ska kunna vara bra på det mesta, men framförallt att spela så som vi har gjort nu under försäsongen och i cupen där vi har varit kompakta och spelat ett bra försvarsspel över på hela planen egentligen och släppt till lite målchanser samtidigt som vi ska kunna vara lite mer effektiva och göra mål på våra egna. Så kan vi bli bättre i båda straffområdena så kommer vi ta många fler poäng för året. Nu är det just Kalmar på söndag i cupen. Hur går tankarna inför den här matchen? Att vi ska som sagt göra det vi har gjort nu under hela vintern här. Spela ett kompakt och bra försvarsspel över hela plan och sen utnyttja våra styrkor som jag tycker då har varit omställningar och även inläggsspelet. Då. Så att, men vi ska kunna göra det på flera olika sätt så att det känns bra. Din egna form, hur känns den? Ja, det finns väl fortfarande lite att ta av rent fysiskt men det är klart att man ska inte klaga när det har blivit så mycket mål.